Tja, välkommen till Över ett glas, den svenska ölkanalen. Ska vi dricka? It's been a long time. Deep 8% Citra Sobro Mosaic från Shad Beer Molecule Malmö Collab tillsammans med, det står på min fusklapp här. Det ska bli spännande. Som ni ser, jag har fortfarande inte fixat ljuset. Det är inte optimalt här. Men jag har inte orkat. Det är, här var det lite annat. Tenta idag bland annat. Jag har inte tagit upp min ordinarie fusklappsgrej, så jag kommer ta upp mobilen och kolla sen. Sådär. Det är väldans fin färg och väldigt, väldigt tätt vitt skum här. Snyggt! Dipa från Malmö! Det luktar otroligt gott. Vad sa jag? Sabro Citra Mosaic. Sabron är fantastisk. Citran blir bra tillsammans med andra. Det luktar väldigt runt och humligt och fint. Balanserad humledoft skulle jag säga. Kan man säga det? Nu kunde jag. När jag smakar så kollar jag fusklappen sen om jag så att jag inte glömmer något. Tjena! Citran känns faktiskt lite, det blir lite skärpa av den. Det är inte så att det stör här, men du känner att det är Citra, det gör det. Sen kommer Sabro-fylligheten ut. Mosikain känns ju lite som en dussin humle, men Sabron och Citran är väldigt särpräglade smakprofiler humlemässigt. Runda i Sabron bär upp Citran väldigt bra. Den är trevlig. Det är inget fel på den. Molekul, det sa jag. Skåne, Malmö. 40 kronor. Profilen behöver vi inte köra. Antrappsnittet 379. 402 ratings. Part of Molecule in Arlöv, Malmö. Together with Elm 11 and Nerd Brewing. Så var jag. Jag glömde. Jag lägger Facebook-länken här nere. Vad sa jag? Bra minne. 379 sa jag då. Du sa 379. Ja, nej men ja. Jag hakar upp mig lite på Citran, det gör jag. För den blir lite skärande första direktsingen, men sen bär Sabron upp den och blir jätteskönt, så att jag kan inte gnälla på det. Lite blir det mind game i mitt huvud, men det är inget att gnälla på egentligen, det är bara jag som är. Jag tycker den är bättre än 379. Men är den bättre än 4? Drygt. Nej, utan vi sätter en 4 helt enkelt. Det ligger och åknar slow. It's been a long time från Malmö och Arlöv. En 4. Tjena. Thank you.